Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro. Milton, en lugn fredag här i Bern Arena. Vad har vi gjort så här långt? Uh, nej, alla har väl egentligen fått uh, gjort vad de har velat. Uh, jag själv har varit ute och tagit lite frisk luft. En liten, en liten promenad och så, lite, lite stretch. Så det, det har varit en lugn morgon. Stark vändning igår här hemma mot, mot HV. Uh, hur har ni analyserat gårdagen? Eh, nej, egentligen inte jättemycket. Jag har bara sagt har gått igenom lite siffror och så. Eh, det, var, det var en skön gårdag. Eh, skön att få till den här vändningen i sista perioden, så det är eh, jättekul. Stark insats från dig och din, din kedja. Hur känns det där ute på isen? Det känns bra. Det känns som att vi tar kliv varje match eh, och igår fick vi utdelning av det. Eh, det ska väl egentligen vara en, en kedja som är jobbig att möta för motståndarna som ehm, ska vi försöka hitta, hitta lite offensiva lösningar också så det, det släppte igår så det var extremt skönt. Skönt att hänga dit också. Ja absolut. I slutet på matchen får ni också göra ett heroiskt eh, jobb där i numerärt underläge. Berätta lite om eh, ja, värdet att eh, sätta stolthet i, i boxplayspelet. Nej men absolut, det, det är skitkul att få, få chansen att vara med där, ehm, man vill vara med och bidra till det. I alla, I alla lägen i matchen och box är framförallt ett sånt läge. Um, man, man är där ute, offrar sig för laget och, och klubben. Um, så tyckte vi gjorde ett skitbra jobb i, i slutet och, och dödade det där läget. Intensivt matchande, vi avslutar veckan här med, med lördagsmatch borta mot Leksand. Uh, dina tankar inför morgondagen? Det ska bli kul. Uh, komma upp till Leksand lördag, det brukar vara publikfest. Um, Sen brukar vi ha bra borta följe också så det ska bli extremt kul att spela. Vad händer här under resten av fredagen? Nej, jag vet faktiskt inte, inte jättemycket, Hemladda om batterierna, kanske käka någon kanelbulle. Eh, Kanelbullens dag då, så det, det blir vidare. Det du har gjort det förtjänt av. Njut av fredagen Milton och kör hårt imorgon. Tack.